Lite snabb story bara för att säga att det är Nordic Open nu hela veckan här i Stockholm. Jag kommer där, det kommer vi på det imorgon, där ni kommer få se vad som händer här i tennisveckan i Stockholm. Det är väldigt bra spelare på plats, så att vi imorgon på det. Och ja, jag kommer där hela veckan, så att se fram emot det.